När detta lokom kom väckte det nog uppståndelse, en grön färgklick bland alla sj lok. Detta är en smalspårets bjässe. Detta är lok med sina 46 ton, dryga 10 meters längd och 2,5 meters bredd. Lokets motor ligger på en effekt på 750 hästkrafter. Ja, Tp 3500 där till och med har omkring 50 extra hästkrafter. Loktypen är byggd för en maxhastighet på 80 km per timme och visst såg det mäktigt ut när dessa drog överföringsvagnar av typen Q37p lastade med normalspårsvagnar, som i sin tur kunde vara lastade med stora skördetröskor. Detta var inte en helt ovanlig syn i Västergötland för en 40-45 år sedan. Tp 3500 står här i Museihallen tillsammans med Tp 3503, som dock inte har givits ett medgivande för bildpublicering, då detta lok känner sig lite rostigt just nu. Tp-loken byggdes 1953-1954 av maskinen Bau GmbH-Kiel, kallat MAK men ett antal lok tillverkades också av Vagn och Maskinfabriken i Falun. SJ beställde 25 dieselok med nummer 3500-3519 från MAK och 3520-3524 från Vagn och Maskinfabriken i Falun, som ägdes av ASJ. Behovet av Tp-loken kom till vid denna tid, då det visades att ångloken vid det några år tidigare förstatligade Västgötabanan var i dåligt skick. Det Vi kunde vid detta tidiga 1950-tal ha blivit något tiotal ånglok istället, men valet föll istället på dessa dieselhydrauliska lok och när tepeloken hade anlänt, så mötte de flesta av Västgötabanans gamla ånglok liemannen med mörka glasögon och skärbrännare i Vislanda. När loken kom till Göteborg år 1954 så sattes den i trafik på Västgötabanan, vilket resulterade i att rälsen snart fick bytas ut mot kraftigare sådan med högre rälsvikt, då loken hade ett högre axeltryck än vad många ånglok hade. För även om det fanns smalspåriga ånglok på Västgötabanan, som vägde ungefär som ett tp eller ännu mer, så hade dessa vikten fördelad på fler axlar, vilket gjorde att trycket på varje axel då blev lägre. Det är nog på grund av axeltrycket hos Tp-loket, som det inte blev någon variant av detta för 1067 mm spårvidd. Loket borde i så fall hetat TT-lok. Annars förekom det ju varianter av såväl lokomotorer som motorvagnar för både spårvidden 891, som är 1067 mm. Z4p blev till exempel Z4t eller YB05p blev YB05t. Dessa 1067 banor var nog helt enkelt för klent byggda för en grön bjässe. Tp-loken blev trots problemen med axeltrycket som gjorde att rälsen slets ner fortare och man fick byta ut rälsen mot räls med en högre rälsvikt, men trots detta så blev de snabbt flitiga dragare i persontågen på Västgötabanan. Det är rejäla koppelstänger här och en äldre kontakt för trefas på ett lok med trefota spårvidd, annars är det mesta rätt rejält på detta lok. Tp-lok 3500 precis som TP-lok 3503 var första först stationerade på Västgötabanan för att senare göra en tur i Sverige. 3500 var i östra Småland och Östergötland och 3503 hamnade i Småland och i början av 1970-talet träffades åter loken i Västergötland, i Skara och nu var det enda godstrafik som gällde för loken och det blev många överföringsvagnar av typen Q37p lastade med normalspårsvagnar, som skulle växlas och dras i godståg av vutt av loken. Redan under 1965-1966 hade trafiken på SJs smalspårsnät minskat så mycket, att 15 av de 25 Tp-loken byggdes om till normalspår med litterat T23, Loken fick en breddad hytt, det lades till gångbord och loken fick en helt annan axelföljd. Nu var det inte axelföljd 1C1, med en löpande axel, tre drivande och en löpande axel som gällde längre, utan nu blev det istället axelföljd D med fyra drivande axlar. Under 1970-talet skrotades även sex Tp-lok och därför finns endast fyra Tp-lok bevarade i Sverige idag. År 1984 lades trafiken mellan Vara, Skara och Götene ner. och Tp 3500 och 3503 hamnade i Vara, där loken var stationerade fram till nedläggningen av den sista trafiken på Västgötabanan, som skedde på bandelen Nossebro-Vara. Denna del lades ner 1987. Idag finns det fyra Tp-lok bevarade. Två finns i Anten 3500 och 3503, ett finns i Skara och Skara-Lundsbrunns Järnvägar är 3508 och 3515 finns hos Uppsala-Länna Järnväg. Ska man vara riktigt ärlig så finns det egentligen ett Tp-lok till på AGJ, T23 123, som en gång i tiden var Tp 3521. Detta lok är dock tänkt som reservdelsförråd för det övriga bägge Tp-loken. T23 123 har avbytt all medverkan här, eftersom loket sedan många år är freds med sitt liv som normalspårigt lok och vill inte kännas vid sitt tidigare liv som smalspårigt Tp-lok. Fast det är ju klart, Ska vi räkna in alla bevarade T23-lok? som bevarade tepelok så finns det förstås ännu fler tepelok bevarade i Sverige. Det är inte mycket man ser från förarhytten. Det är mest taken på vagnarna man har bakom sig man kan se och sikten framåt kan ju inte heller klassas som god. Det är många meter framför loket innan man kan se marken ordentligt. Det är tur att det finns växlare till hjälp vid växlingen, Lokföraren kan i alla fall få sig lite kaffe här, då det finns en kokplatta, annars är det en hel massa knappar och mätare, och rattar och spakar här. Arbetsmiljön är väl ändå av det enklare slaget med dagens mått mätt, men det jobbas ju på hög nivå och hög även bullernivån från motorn. Inte dåligt ändå för ett smalspårigt lok med både tankrum och maskinrum. Tp 3500 och 3503 har nu under många år gått på i. Tp 3500 har dock fått besöka en NKlJ, eller rättare sagt fått vara med om att dra rivningståg på banan under det tidiga 1990-talet. Får du se någon av dessa gröna jättar i spåret mellan Anten och Grävsnäs? bli då inte rädd. Det är inte gröna rymdvarelser från Mars som du ser, utan gröna rälsjättar från MAK.